The trigger. Vi ska kolla här står här Ilja. Nice healing. De dog dessutom. Sweet. En gång smyck. Bra. Lol. Walks among you. Good. Repositioning. Oh, you're alive. Han är inne i här tjärgen. Har vi någon... Okej. Det är bra att vi får hajgrans egentligen. Som dessa. Ja. Repositioning. Var det? Ska vi kunna överleva? Ja, vi kan överleva. Stormbreak på mig. Är det du... Bra, vi har bråst. Oh, jävlar. Ja, nej. Hur fan gör man för att byta ulti? Nice. Jag var är hilsna? Oh my god, oh, kom. Yeah. Oh shit. Oh, oh yeah, but. Du driver. Oh. De har, vad fan var det där? Fyra ultis. Ja, vi har ju PC, det är ju jättebra. Det går upp till press, kör vi. Det där! Fan, jag dödde honom nästan. Vad ska du uppe? Fan, har vi högt faktiskt här? Ja, fuck. Men det var kan jag ha var det? Herregud. Reposition. Aldrig till med skott. 30 seconds remaining. Hold out a little longer. Ah, det var här. Wow. Jag fick den. Stopp the pain. Ah,
Ja, men någon som är pro på Symmetra, hur spelar man den här damen? Vad gör man liksom? Är det flanker eller bara tom bakom skölden? Eller bara lite överallt, choke point? Han dödas på... Nej. Ja, precis. Nice, det har jag fan inte tänkt på ens. Down. And both I will shoot her down. Ja, men titta, nu kommer de att flänka här på... Ja, nu kommer de här igen. Och jag under reflektionen lite. Bra jobbat. Har de rätt eller skjuter den här? Döda henne. Looking for me. Det är alla här under first one. Kan ni komma till payload? Åh jävlar, där var... Jag ser helt riktigt typ. Off från kontenden, titta vem det är. Måste allihopa. No. Jag har man alldeles stycken, nästa gång kan jag rikta. Allt som kör rest. Ja, men jag lägger en shield fram till fika nästan. Det var inte kul. Bra! Den första ju, alltså. Hur nära behöver man träffa en sån här shield generator? Hur stor range har den? Det är ganska stor. Nice. Kan jag sätta den bakom andra pointen här, eller? Ja, det kan du. Okej, klart. Anton, bra, jag hackar för. Nu gör jag det. Du kan sätta den ännu längre bort om du vill. Sätt den på övervåningen, för där måste de ta längre för att gå dit. Ja. Vill du. Okej, på vänster sida har vi bara. Så har vi en sån. Och du får dem i lunchen. Yes. Jag kommer här borta. Ska de komma in på 5 sekunder igen? Okej, overtime. In nu. Yeah. Grabbar! Imponerande! Till en flank! Till en flank! Play of the game. Det är verkligen bra. Jag